Vård och omsorg regleras av en mängd lagar. Bara för att nämna några så har vi hälso- och sjukvårdslagen, socialtjänstlagen och patientlagen. Men trots lagar och bestämmelser så hamnar man som vård- och omsorgspersonal ganska ofta i situationer där det kan vara svårt att avgöra vad som är rätt och vad som är fel. Etik är våra tankar och resonemang om vad som är rätt och fel. Moral beskriver våra handlingar, alltså hur vi agerar i praktiken. Om en persons etiska resonemang skiljer sig från hur han eller hon agerar i praktiken så kallas det för dubbelmoral. Om jag säger att det är fel att stjäla men ändå tar pengar från någon annan så är det ett exempel på dubbelmoral. Resultatet av vårt etiska förhållningssätt är hur vi agerar och bemöter människor i vår omgivning. Vi föds inte med ett etiskt förhållningssätt och vi blir heller aldrig fullärda. Genom eftertanke, reflektion och diskussion så utvecklar vi vårt etiska förhållningssätt. Därför är det viktigt att vi tillsammans med våra kollegor reflekterar över svåra situationer. Genom att lyssna på andra personers berättelser och erfarenheter så lär vi oss nya saker och kan på så sätt utveckla vårt etiska förhållningssätt. Som vård- och omsorgspersonal är det viktigt att du hela tiden reflekterar över ditt sätt att vara och utmanar dina egna tankar och föreställningar om vad som är rätt och fel, gott och ont. Det finns 4 etiska principer inom vård och omsorg som kan hjälpa oss att hantera etiska frågeställningar. Det är autonomiprincipen, godhetsprincipen, principen att inte skada och rättviseprincipen. Autonomiprincipen innebär att vårdtagaren har rätt att fatta egna beslut och få bestämma över sitt eget liv. De beslut som vårdtagaren tar ska respekteras av omgivningen. Godhetsprincipen innebär att alltid se till vårdtagarens bästa och göra gott ur ett helhetsperspektiv. Vård och omsorg ska tillgodose vårdtagarens samtliga behov. Principen att inte skada innebär att all form av lidande ska förebyggas eller minimeras. Hamnar man i en situation där det finns flera olika alternativ ska det alternativ som orsakar minst lidande väljas. Rättviseprincipen innebär att man inte ska behandla folk olika, alltså särbehandla. Alla människor är lika mycket värda och ska alltså behandlas lika. Vårt etiska förhållningssätt och de 4 etiska principerna kan många gånger hjälpa oss att fatta kloka beslut, men trots detta så hamnar man ibland i situationer där inget alternativ känns rätt. Detta kallas för ett etiskt dilemma. Det finns långt ifrån alltid ett enkelt svar på hur man ska agera. Men genom att reflektera över sina egna värderingar och diskutera med kollegor så kan man lösa de flesta situationer.